Så. Nu ska vi se gubben. Så, hopp. Så. Mm. Oj, vänta. Nej, det går inte gubben. Kom hit. Då går vi här. Så. Ja. Det är ju så här det ser ut. I det stora hela här runt stranden. Så att, ja. Se om det planar ut lite längre fram här. Det är ju bara liksom stora stenblock mest överallt här. Men det är ju inget ovanligt att det ser ut så här i vår svenska natur. Så är det ju. Ja, Singo, kom. Så. Ja, vad ska jag säga? Trenden är ju inte åt det bättre hållet direkt. Men skam den som ger sig. Vi fortsätter. Oj. Ja. Visst kan jag få upp tältet om jag ger mig av in i skogen en bit här. Men det var lite tanken med det här att jag ville vara precis vid stranden då. Så att, ja, vi får se hur det artar sig. Så. Ja, det varit lite flackare här igen. Ja, men det är ju ett ganska typiskt istidslandskap det här. Med väldiga flyttblock. Helt enorma. Ja. Men som sagt det har ju planat ut lite grann här. Så vi får se om trenden fortsätter åt det hållet nu då. Då går vi gubben. Singo, hopp. Hopp. Så. Ja, som ni ser har ju hunden funnit sig till rätta här ordentligt. Så jag tror vi stannar här. Och det här är väl inte den jämnaste platsen jag har sett. Men utifrån omständigheterna så är det ju ändå hyggligt. Det lutar som tusan till vänster här. Men jag ska försöka köra tältet lite på diagonalen här. Så att den värsta lutningen kommer liksom längst med tältet. I sovriktningen om jag så säger. Så rullar man ju inte i alla fall. Så jag ska prova här och se om det går att få ihop det här. Ja, då ska vi se. Jag har ju försökt att fixa till det här så gott det går. Jag har ju skickat upp en massa mosssjok här. Ut med sidan här. Och så har jag även grävt ur lite grann här. För att minska den här nivåskillnaden då. Så det vart ju klart bättre i alla fall. Så gör jag så att jag skickar upp tältet rakt fram här då. Ja, men det där tror jag på. Ja, det är väl så att säga uthärdligt så att säga när man väl kommer på plats. Ja.
som ni ser så gick det ju till sist det här. Och få upp det lilla tältet. Vi kan väl kika in hur det ser ut här lite grann. Nu ska vi se. Så här. Ja. Nej, men utifrån omständigheterna här på plats så var det ju ganska skapligt där. Och jag gjorde ju så att jag skickade upp den här upplåsbara madrassen då, längst upp till höger där. För där är ju lutningen som minst då. Sen tenderar lutningen att bli lite kraftigare här längst ut mot flygeln då. Men jag tror det här blir det bästa då. Så att, ja, riktigt trevligt. Det tycker jag. Det vart ju ändå hyggligt. Det tycker jag. Så jag bökar ju under ganska mycket mossa här på ena kanten här bortöver då. Då ska vi se. Så. För att jämna till det så gott det går då. Ja. Så jag tänker fortsätta här med att fixa till lite käk och lite sånt där också. Jag kan se om jag hittar någon lämplig plats här för lite matlagning och så. Det börjar ju så smått att skymma här också så att jag tänkte börja och stöka lite med maten här. Ja, så där. Då har jag fått lite grejer på plats här. Och det här är ju en ganska sedvanlig meny vad det gäller mig då. Det är ju en plastlåda här med lite frysta laxbitar och stekpotatis. Som jag tänkte köra som ett huvudmål nu. Sen är det även lite bratwurst som jag ska para till en lite senare timmen här. Och jag gjorde så att jag tog med mig lite ved hemifrån också. Det har ju varit lite regnigt här några dagar så jag tänkte att jag kunde göra plats för lite sånt. Ja. Sen lite andra små prylar här. Jag kör med locket här till snuskburken för den är ju ganska fin att köra på. Firebox här. Så. Ja. Och naturligtvis jägarpannan inte minst. Den är ju alltid med som ni vet. Och det var ju lite trångt där borta vid tältet så jag gick en liten bit här. Det är väl en 60 meter ungefär bort till tältet där. För det var ju lite trångt där borta. Men det här stället det funkar ju alldeles utmärkt. Ja. Och som ni ser så har ju middagsgästen kommit också här. Så jag ska fortsätta här och slå fyr på spisen här. Ja. Ja, så ser den ut. Och det är som sagt var djupfryst från början det här så att det tar ju en liten stund det här. Innan det blir klart. Men det får ligga här och fräsa en stund nu. Och är ändå ganska fort, det är ganska små bitar det här så att det går ju ganska smidigt ändå det här. Gör det. Ja, en gubbsingen då. Du ska gå och smaka. Det är ganska varmt det här fortfarande. Ja. Ja, det kan jag lova dig. Ja. Jag ska kyla ner den här lite gubben för annars så blir det för... Den är så varm den här pannan. Så jag ska göra det. Jag ska doppa den här lite i sjön så att du kan äta ur den här. Det går inte annars gubben. Vänta ska vi se. Nu gör jag bara så här. Han vill ju äta... Oj. Han vill ju äta direkt ur den här så då gör jag bara så här lite grann så att han svalnar lite grann. Den är ju ganska ordentligt varm den här fortfarande. Då får han de här resterna då. Det är ju de som han har suttit och väntat på här såklart. Då ska vi se. Ja men vänta då gubben. Så, ja. Så. Ja. Varsågod. Ja, jag får tänka på att det fortfarande kan vara varmt det där gubben. Ja, jag tror det går nu. Så.
Det gick ju bra. Så, jag tror det börjar bli slut nu gubben. Ja. Och själv tänker jag ju såklart skicka på lite kaffe här. Det är ju nästan självskrivet. Ja. Så jag ska göra så att jag ska skicka på locket här. Från snusburken på Firebox och värma på lite vatten här. Mm. Så. Tjusigt. Ja, så där. Då har jag fått mig lite kaffe här. Jag har suttit här och tagit det lugnt en stund. Och helt klart, det här var ju en riktigt trevlig plats där. Det kan jag lova. Ja, riktigt fint det här. Så det är ju en liten stock här upplagd som man kan ha som sittplats då. Sitta på den här lite grann. Så kan man ju skicka upp tältlykta och ja, lite prylar så här. Ja. Så att, ja, riktigt trevligt. Det kan jag lova. Och vidare här, nu tänker jag göra någonting här som jag inte gör så ofta. Jag har ju tagit med mig ett litet fiskespö här. Här har vi det. Som jag tänker plocka ihop här. Och köra lite kvällsfiske. Och det fiske jag tänker testa på här, det är ju en specialitet från 90-talet. För på den tiden så fiskade jag en del. Men efter det har det varit väldigt lite av den varan. Det kan jag lova. Mm. Och jag tänker köra med bottenmete här. Och agna med räkor. Så att jag ska ställa i ordning det här och skicka ut. Ja, då var spöet laddat och klart här. Och vi kan väl börja från början här. Så har vi ju ett litet bottensänke där. Så ser det ut. Jag vet inte om vi får något fokus på det där. Men det är ett sånt där ganska rejält blysänke då. Som jag skickar på längst ut på linan där. Och sen har vi då första räkan här. Så ser den ut. Så där. Så, och det är 3 stycken då. Här är andra och där är tredje räkan då. Så ser det ut. Ja. Så ser det ut då. Och det fina med det här fisket är ju att man behöver ju inte vara så aktiv i sitt fiskande. Utan det sköter ju sig själv det här. Det är ju bara att skicka ut det här nu och så sträcker man linan lite och så sköter det sig själv helt enkelt. Ja, så jag skickar ut det här nu så får vi se om det blir någonting då. Så, då har jag skickat ut agnet här i sjön. Och det hamnar väl en 25 meter ut här från stranden kan jag tro. Sen har jag bara sträckt själva linan här då. Så är det någon fisk som går på det här så börjar ju spöet leva om såklart. Så man får ju hålla lite koll på spöet här. Och sen får man ju säkra upp
spöet på ett sånt sätt att om det mot förmodan kommer någon liten större fisk och klipper det här så att den inte drar iväg med grejerna då. Så man får ju se till att det är väl förankrat då. Om det skulle komma en stor fisk här. Så. Och precis som jag sa, det här är ju grejer som sköter sig själv sen. Så det kan ju ligga här i timmar rent utav. Så får man ju hålla lite koll på grejerna så. Ja, vidare här så ska jag knalla tillbaka till tältet här. Jag är ju, som ni förstår, kvar borta vid matstället där. Jag skickar på lampan här, får vi se om ni ser tältet där borta. Jag ser det väldigt tydligt i alla fall. Och jag tänker fortsätta här med att plocka ihop en så kallad värmeljuskamin. Och det här är någonting som jag har gjort flera gånger tidigare. Dock oftast på vintern då. Eller i vart fall när det är betydligt kallare ute. Jag tänkte att ni skulle få se hur det här fungerar då. För det här är ju någonting som jag har gjort några gånger tidigare. Men dock har jag aldrig filmat det. Och jag har plockat upp några stenar här från botten. För det var bara där jag hittade stenar av lämplig storlek då. Så jag hittade några här precis vid strandkanten då som kan funka. Ja, då ska jag göra en liten enkel stensättning där inne i absiden. Ja, då är vi tillbaka uppe vid tältet här. Och ni kan ana tältet där uppe på kullen, skulle jag tro. Jag ska se här. Så. Där har vi det. Ja. Och jag har ju plockat ihop den här stensättningen, om man så säger då. Den lilla värmeljuskaminen. Och ni ser hur den ser ut. Ja. Så här. Och jag kan ju berätta att den här lilla mysgubben här, han har ju redan stationerat sig såklart. Ja, man säger ju så. Sådan herre, sådan hund. Han är som husse, han gillar ju tält den här killen. Den saken är klar. Klockan är ungefär 8 på kvällen så jag ska ju inte tända den här än. Men den ser ut så här då. Jag ser om ni ser någonting här då. Påminner om en sån här forntida stendös i miniatyr ungefär. Med ett sånt här lock ovanpå i sten då. Och där nere på botten har jag ett rostfritt lock med 6 stycken värmeljus. Det är ganska stabila stenar det här kan jag säga. Ja, och jag har även grävt ner ett par av dem lite grann så att det blir bra stadga i det här. Så att det är ingenting som kan vicka eller någonting i den stilen då. Ja. Som jag sa, klockan är ungefär 8 här så det är lite tidigt än att slå fyr på spisen om jag säger så. Så vi kan ju avvakta lite med det. Så. Ja. Men gubben här, han får ju ligga kvar där såklart. Han har ju redan hittat sin plats här. Även om jag kanske har lite synpunkter på det där sen när jag ska hoppa in här i tältet och lägga mig. Ja, jag lovar att det är riktigt mysigt det här. Ja. Nej, men det är ändå skönt att kunna ha en relativ bekvämlighet. Trots att man är riktigt ute i skogen så här. Ja. Sådär. Återkommer om en liten... Ja. Då har vi stationerat oss inne i kajutan här. Vad skönt det var. Jag kan lova det. Jag fick krypa omkring på alla 4 när jag håller på att leta efter stenar och lite sånt där. Så att det blev lite blött om knäna så här. Men vad gör väl det? Nu är ju allting på plats här. Så. Jag tänkte vi skulle skicka på lite fyr på den här lilla kaminen här. Nu ska vi se. Och sådana här gånger är det ju en fördel att ha en sån här tändare, hoppas jag. Vi ska se. Men kom igen då. Det var en väldigt liten väke på den där då. Här kommer han. Så. Sådär, nu har jag tänt. Jag var tvungen att rota fram tändstickorna här. Det gick ju bra mycket enklare med dem. Men så där ser det ut då.
Och anledningen till att jag har tagit de här stenarna då, det är ju givetvis att de ska ju lagra upp värme då från ljusen. Så då får man ju en betydligt jämnare värme och en betydligt bättre värme också. Det kan jag säga. För det här med energi, det är ju någonting som är väldigt flyktigt. Så då är det ju en stor fördel om man kan lagra upp det. I det här fallet med hjälp av några lite större stenar här. Ja. Och det ger ju en väldigt fin stämning där också. Och det här är ju som sagt var någonting som jag har testat tidigare. Och kör man det här mitt på vintern så skillnaden mellan ute och inne, den blir ganska stor kan jag säga. Den saken är klar. Och det ger ju som sagt var en väldigt skön stämning där också. När man kör med en sån här liten värmeljuskamin. Ja, det kan jag lova. Så finns det lite stenar runt omkring så det är bara att smälla upp en sån här. Man får ju se till att det är någorlunda stabila stenar då. Så att inte prylarna kapsejsar mitt i natten eller någonting i den stilen. Lite att tänka på när man gör en sån här grej. Som till exempel, man ska ju inte ha en ryggsäck stående här någonstans i närheten. Så att det finns risk att den kan vicka över det här. Och för övrigt då ha några lösa påsar. Omslag efter livsmedelsförpackningar och sånt här. För det kan ju hända att det blåser upp på natten och vinden kan ju även tränga in under det här. Som gör att sånt där kan förflytta sig. Och i oturen framme då så kan det ju rent utav ta elden och papper eller någonting annat. Så det måste man tänka på. Och likadant tygpersedlar, var det än är. Alltså ingenting brännbart i närheten av en sån här grej. Och givetvis är det så också att man ska ju ha ett tält då, i det här fallet som är lite större i alla fall. Det är en väldigt stor absid på det här tältet. Det här är ju inte att tänka på när jag kör mitt lilla lättviktstält där. Det kommer inte på fråga. Utan det här är ju bara Hilleberg-tältet då jag kör här. Då det här är en stor och ordentlig absid. Och de här ljusen jag använder, det är riktiga stearinljus. Jag kör inte med någonting annat. Inget paraffin eller några andra paraffin- och oljeblandningar eller vad det kan vara då. För det här ger den absolut renaste förbränningen. Om man ska få en behaglig luft i tältet. Och givetvis har jag ju öppnat upp ventilationsöppningarna här ordentligt också. Både där och på andra sidan här också. Här. Så det är öppet rätt ut här. Så det blir en väldigt bra ventilation i det här tältet då. Så det är lite att tänka på. Ja. Så som jag sa, jag kör ju bara med stearinljus för det blir ganska så skillnad i jämförelse med de här billigare paraffinljusen. De osar betydligt mera. Och likaså ska man absolut inte skicka in någon marschall eller någonting sånt där. Det är om möjligt ännu värre kan jag säga. Man ska absolut inte använda någonting sånt. Det kan jag säga. Ja. Så det var ju lite om det. Och sen finns det ju givetvis olika typer av ljus. Där. De här brinner ju 6 timmar ungefär. Men det finns ju ljus som brinner längre tid än så också. Och det kan ju vara en fördel då. Så man slipper att tända upp flera ljus mitt i natten då. Om man vill göra det. Ja. Och lite längre fram här. När vintern har kommit på allvar. Så ska jag köra ett tältdygn. Med Hilleberg-tältet här. Och så ska jag köra den här kaminen när det är väsentligt kallare ute. Så ska jag ta och kolla temperaturen inne och ute då. Och se hur stor skillnad det blir. Ja, det har jag inte gjort tidigare. Men precis som jag sa, man känner ju att det är en väldigt stor skillnad. Så, och som jag sa, det ger ju en väldigt fin stämning det här. Inne i tältet. En sån här liten stensatt värmeljuskamin. Det kan jag lova. Men den här kommer ju som sagt var bäst till sin rätt när det är riktigt kallt ute. Det blir ganska stor skillnad. Men jag har kört det här ett antal gånger i alla fall. På vintern dock då. Eller på senhösten då när det har varit lite kyligt så. Och det har ju fungerat riktigt bra.
Så, det blir ju på det viset också att när den här har stått och gått ett tag så blir ju stenarna här ganska varma. Även om det tar ganska lång tid. Ja. Och vidare sen är det också viktigt att man inte bygger in ljusen helt. Och att det är luftigt så här. Så att det blir liksom en bra luftväxling runt ljusen. Och att man liksom har lite höjd på den i alla fall. Så att inte den här övre stenplattan ligger. Det ska ju inte vara så att ljusen ligger emot den där och sotar eller någonting sånt där. Utan det ska vara luftigt sådär. Så. Ja. Så det var det om det. Jag ska börja och ställa i ordning här med. Ja, gubben. Har du inte somnat än? Nej. Så. Han ligger här och purar. Jag ska göra så att jag ska ställa i ordning min sovplats här och få ordning på sovsäckarna lite. Voven här har ju snott ena änden här på sovsäcken. Ja, han vill ju också ha mjukt och skönt när han sover såklart. Det är ju så. Ja. Det om det. Och med det så är det faktiskt lights out här. Ja. Så får vi säga godnatt. Och väl mött igen imorgon bitti. Oj, god morgon på er. Ja, vi har tagit lite sovmorgon här i tältet. Klockan är ungefär 8:30 här kan jag berätta. Ja, här är vi trötta. Men det har varit väldigt skönt i tältet. Det kan jag lova. Ja. Och det här är ju också ett väldigt rymligt tält. I synnerhet för det är bara jag och hunden som vistas i tältet. Ja. Det är ju en väldigt stort och luftigt tält. Ja. Och som jag sa, det har varit väldigt skönt. Och givetvis har ju värmeljusen brunnit ner där borta. Och jag lät ju dem brinna ut bara. Jag var inte dit och ersatte dem och tände nya sen. Utan det har ju inte varit jättekallt heller, utan det har ju varit relativt milt väder också. Det kan jag säga. Nej, som sagt, det har varit väldigt skönt och också väldigt mysigt i tältet. Och det är ju ett ganska stort tält det här för mig och hunden. Så det är ju onekligen en ganska lyxig känsla det här. Det kan jag lova. Ja. Så, jag ska göra så att jag ska börja klä på mig så smått här. Så ska jag sticka ut och slänga på pannan på firebox och få mig lite kaffe här. Så jag kommer igång lite. Så, då har jag fått på mig skor på fötterna och lite kläder på kroppen. Och som jag sa, ljusen i den här skapelsen har ju brunnit ner för länge sedan. Ja, men det funkar riktigt fint det där. Väldigt trevligt. Ja. Då ska vi se här.
Och det är ju ett gnistrande väder ute alltså, verkligen. Det är ju riktigt. Så, jag kör med spritbrännaren här idag. För veden har ju tagit slut, kan jag berätta. Det går ju fint det här också. Det är alldeles förträffligt. Nu kan man ju plocka ner den här i firebox bara. Och köra med den istället. Sådär. Fint. Sådär. Nu ska vi se. Alla tiders. Så jag ska göra så att jag ska dricka mitt kaffe här och så är det lugnt en stund. Sen ska jag så smått då i maklig takt börja och plocka ihop mina grejer här. Ja. Och vi är ju alldeles i närheten av det här väldiga flyttblocket här. Kan jag säga. En ordentlig klump, det kan jag lova. Ja. Så. Ja. Jag ser om det blir något kok på vattnet där nere. Ja, jag måste säga att det är ett otroligt skönt väder. Känslan man får är att man absolut skulle kunna stanna här ett dygn till. Utan vidare. Men som sagt var, vår mat är i slut här. Så vi får ju pallra oss iväg här. Men riktigt skönt väder, det kan jag lova. Ja, så där. Då var tältet ihopplockat här. Och det enda som vittnar om våran visit här, det är ju såklart den här lilla stensatta värmeljuskaminen. Men den kan få stå kvar här som ett litet vägmärke över vår framfart här nere vid sjön. Och det här är ju någonting som kan komma till pass fler gånger längre fram. I mitt fall här. Så att, ja, den får stå där. Så jag ska göra så att jag ska plocka ihop grejerna här och knyta ihop påsen. Ja, som ni ser så har jag plockat ihop mina grejer här. Och våran visit nere vid sjön här, den har ju nått sitt slut. Men det är väl inte sista gången jag är här, det kan jag lova. Och till sist också ett stort tack till er för att ni var med mig här nere vid sjön en stund. Ha det så fint. Hej så länge.